Boeman. Immer. IFK Göteborg tar ledningen i den andra stopptidsminuten. Och inbytte. Mikael Boman sticker fram stortån. Och jättejubel på borta läktaren och på borta bänken. Men hemmaspelarna tror inte att det är sant. Såg inte så farligt ut i den början. Åtvidaberg väl samlade. Men Boman sliter sig loss här ifrån Dahlén. Och Dahlén vill ha det där till offside, men domarteamet håller inte med. Målet är godkänt. Och Boman på väg att skjuta tre blytunga poäng till IFK Göteborg.